Du vet, vi måste ha en bättre deal. Barabas.com, medinaonline.se, 16 januari. Pimp Cup time. Yeah baby. Yo, barabas.com, Nikom och Melkol. För Medina släpper skiva, inga diva fasoner från dem. Varsågod, det är gratis. Varför vara hatisk? En bättre deal, ingen små potatis. 16 denna månad kommer våran sida upp. www.medinaonline.se. Varför blir du ledsen? Vi har något för festen. Du har något för en, men vi har något för resten. Tight som arresten, kompis ser du gesten. Rakt ifrån huvudet, ingen textlen. Aj, jag bara skriker som Jack. För alla dessa känslor blir mycket när lakten. Pappa pow pow, måste hålla mig till takten. Och fuck, jag glömde bort vad jag skulle sagt. Men glöm inte bort Kenny vet vem. Ring som gör sin ting. Och ingenting kommer förändras. Men det är Zem. Ni vet hur vi gör det. Jag tänkte också påminna er om att ni kan ladda ner våran första riktiga platta med dina online. Motherfucking. Det är ni med här också. Fuck it, hey, ni har lagt den. Förstår du vad jag menar? Vi hörs!